som du är. Vi har samlats här idag för att bevittna vigseln mellan Måns och Eva. Hej, är du hemma eller? Nej, jag är hos Tommy. Äktenskapet är ju ett heligt förbund instiftat av Gud, där mannen och kvinnan lovar varandra kärlek och trohet tills döden skiljer dem åt. Men du måste förstå. Jag älskar min fru. Vi har barn ihop. Visst är det skönt att bara ligga och hålla om varandra så här? Trevligt då. Jo då. Ska jag handla någon god middag sen? Ja. Ja nej, jag glömde säga det. Jag är hos Asfixia. Jag kommer nog bli sen. Åh, får prata med henne. Ja visst. Puss, puss. Hej Amelia. Eva, säg efter mig. Jag. Jag. Eva Lotta Krok. Eva Lotta Krok. Lovar att ingen annan älskar än dig. Lovar att ingen annan älskar än dig. Måns Filip Sten Adamsson. Måns Filip Sten Adamsson. Så länge jag lever. Så länge jag lever. Måns? Du, Björn. Det är nog dags för dig att verkligen på nu. Ja, jag gör visst. Förstås. Och jag då? Jag vill också ha barn. Hej! Så nu ska ni ha lite kul. Jag ska ta god hand om din man. Ja, det hoppas jag verkligen. Jag. Jag. Måns Filip Sten Adamsson. Måns Filip Sten Adamsson. Lovar att ingen annan älskar än dig. Lovar att ingen annan älskar än dig. Eva Lotta Krok. Eva Lotta Krok. Så länge jag lever. Så länge jag lever. Men det är det du vill, eller hur? Du vill att jag ska dö! Det blir det inte ens.
Nu blir väl tänd igen. Jag förstår inte hur ni gör det. Älskar ni verkligen varandra? Varför skulle vi inte göra det? Du får lite extra. Bara ett litet tag till. Okej. Jag får en kvart till. Kyssa bruden. Du är världens bästa. Fyra komma två.